dinosaurie-jävel! Kom an om du törs, din jävel! Vi har en kanon ombord! Om ni skjuter så kommer någon att dö! Och vem skulle det vara? Jag. Du är ett ass! Du är så tyst jämt. Åh, förlåt för det. Hallå? Ja, hur är läget? Jag behöver din hjälp, kan du komma hit? Jag kan inte, jag köper kläder. Okej, men skynda på och kom över hit. Jag hittar dem inte. Vad menar du med att du inte kan hitta dem? Jag hittar dem inte, det är bara soppa. Vad menar du med att det bara är soppa? Det betyder att det bara är soppa! Ja, men ta dig bort ifrån sopphyllan! Okej, du behöver inte skrika på mig! Det är mer soppa! Vad menar du med att det finns mer soppa? Det är bara mer soppa! Gå till nästa hylla! Det är fortfarande soppa! Var är du nu? Jag är på soppa! Vad menar du med att du är på soppa? Jag menar att jag är på soppa! Vilken affär är du i? Jag är på soppaffären! Varför köper du kläder i en soppbutik? Skit på det! Looks like you won't be losing any more cards soon. With this! That card! It's a draw two card. Once that card is placed down, it forces the next player to draw two more cards in their hand, gaining more cards and putting them at a disadvantage. That kid, he knew what to do, and found the perfect opportunity to strike. Now this match is starting to get real interesting. Just two cards left. If all this goes well in the next few turns, then my victory is assured. All I need from him now is a card that matches his color, or its number. I'm not letting you go that easily. Foolish boy. I want to see your cute face break into tears. What? Behold your demise. You lose a turn with this skip card. But, you know... Oh, but that's not all, my boy. Once Yanaki finishes her turn, I'll surprise him with this! The Wild Draw 4! With six cards in his hands, and mine with only one, he wouldn't stand a chance. I can't wait to wipe that irritating grin off of his face, once and for all! Oh, fuck.